Ahora este. ¡Hijo! Välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en ny video. Och idag ska vi vlogga en vlogg. Vi ser vart vägarna för oss, så att säga. Okej, vi ska laga en kompass. Och så ska vi se, vi lagar norr, söder, väster, öster. Och så ser vi vart det far. Jag tror det kommer snurra, ja. Men vi provar. Det syns ja, inte. Ja. Vi testar då, här snurrar vi lite någonstans. Yes, yes, vi kör och kör igång. Vi ser vart vi hamnar. Okej. No, you can follow with us. Ja, vi har inte längre än 5 meter. Så långt har vi kommit nu. För Jakob hinner glömma sin vantar inom huset. Så jag och Toffe sitter här och väntar och jag äter min banan. Nu kommer han springa, Simon. Mm, banan är gott. Nu får vi. On the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again. Nåja, vi fick en idé nu då, vet du, att vi ska fara på vår eventuellt Tore och se om IP fast det är ju röda idag. Jag tror nog att det är, alltså vi har här röda egentligen idag, men jag har nog känsla av att det är åtminstone en stund nu. Ja, alltså nu tror jag ja. I alla fall att så vi ska få tid. Mitt allt hittar man något kul att köpa. Kanske. On the road again. Going places that I've never been. Seeing things that I may never see again. And I can't wait to get on the road. Nu i alla fall så har vi planerat att vi ska stanna och äta jävligt mat. Harman Kuntokeskus heter det. Ja, så vi ska få tid och se vad finns för mat. Även några lunch. Ja, några lunch. Vanlig lunchställ. Lavan lunchställ och sen så tänkte vi få vidare färden för jag tänker att det är bra att få mat i magen. Ja, han börjar ju vara 2:30 snart så är det nog dags. Och yes. Inte någon av oss äter. Nej. Inte någon av oss äter, så jag tänkte vi tar lite och tar matpaus för vi har ändå kört en lilla stund och så. A few moments later. Ja, nu står vi här utanför Härmä Kunton keskus och jag kan säga att jag är nog grämt hungrig och jag tror att du är och Andreas. Mm-hmm. Så vi ska få in och skåda vad de har som dagens lunch. Det har varit lite otur, vi hade inte några luncherna med det här nu, eller? Om de hade haft det för typ 2 timmar sedan eller någonting som de stängd. Men jag tycker... Ja, det är en röda, det är en röda som kanske ändå ja, inte var någon... Ja, det är en röda, fan är sant det ja. Och nu tror vi till ABC. Det är ju inte så riktigt mycket märkvärdigt där egentligen, men... Nej, men det är någonting att äta åtminstone. Ni kanske kommer få se lite vad vi äter och sådär, men att vi... Ni kommer se snart så i alla fall. Ja, vi stannar bilen. Så får vi se om vi får något riktigt ordentligt att äta. Annars så länge vi nu får någonting att äta så är jag glad. A few moments later. Andreas tyckte att det var för dyran mat till det vi ABC så vi söker efter ett Burger King istället. Burger King, ja. Yes, okej, fine. Jag ska skåda vad det finns här i Seine, Jocki, något alltså. Burger King. Burger King, Seine, Jocki. Finns ens Burger King? Det måste finnas, annars. Seine, Jocki. Burger King, Seine, Jocki. Okej. Vi hittar. Tredje gången gilt brukar man säga att allt inte tar händer. Så nu tar vi det stället där vi tar och där stannar vi. Nåja, vi är i drive-thru och så vi ska beställa någonting.
Hej, jag skulle beställa en... vad finns det då? Alltså, vad är det med bacon? Steakhouse. En steakhouse-måltid. Flashback. Och jag tar en steakhouse. Var är han steakhouse? Är det bacon? Hallå? End of flashback. Okay, and the drink? Fanta och Joffa. Ja, de här fönstren, jag framgår inte vad det är det här och ta upp något. Så man måste ta genom ett lilla sidofönster här, så vi ska se hur det går. Kanske funkar, kanske inte. Kanske funkar. Om vi lägger allting på sidosättet, bara inte kolarna som är rädda. Om burgare är ju inte farligt och franska. Men det är ju de där drinkarna som jag tror är farligast. Ja, det här kan skita det här då. Nå, nu tror jag klarar sig. Annars får du fara ut genom dörren och ta. Annars tar vi plan B, ta öppna dörren och ta bara. Plan B var det, så vi fick nog ta igenom dörren ändå. För jag var nog ganska så mycket högre om de kanterna vi hade räknat med egentligen. Så, men maten har kommit i alla fall, så nu får ni se lite då vi... Checkar! Ha good times och checka lite faktiskt. Mukbang eller vad kallar det? Mukbang, jaha, nu har vi mukbang kan man nog ha, men... Nej, ett mukbang. Men ni får följa med och vi checkar lite här och det blir gott faktiskt. Yeah. För jag hungrar vart det, men det har varit ju inte vanlig mat som jag hade velat riktigt äta egentligen. Men, vet du vad? Mat på bordet, så är man nöjd. Yes! Så småningom ska vi börja ranta iväg till Torin åt oss förrän de stänger. Hoppas att de har upp en stor liksom att kan variera med tiden att det är 13 dagar. Men förhoppningsvis har de upp då vi kommer dit. Annars var det bara en äventyr. Ja, annars var det bara äventyr. Men vi börjar väl morra av tid åt. Varför kör då i 60 på 80 väg? Har då ena dubbar eller är då bara feg? Bildning glid från sid till sid. Eller är du en av oss som startar i dit? Kör i 60 på 80 fel. Man ska kolla då, då är riktigt fel. Fouts i de namn då kan ta där en strand. Several song-filled hours later. Nu är vi på Vintori. Kylt. Ja, det här lagar fort. Ja, vi säger lycka till. Det är lite kallt faktiskt, är det? Ja, då ska vi kolla på några riktigt fina bilar. Jo, större grejer, tycker jag. Ja, det tycker jag nog är svagare, så ni kan det mittaste. Det här är fina bilar i alla fall, jag tycker i alla fall att jag skulle ha velat ha en gul, men jag skulle ha bytt färg på den. Jag skulle få riktigt mörk matt svart. Han skulle få ett The Silence. Typ. Eller något inte rent kul. Ja, jag är väldigt taggad. Jag skulle nog vilja ha en svart just, jag vet inte, men här... Familjebil. Ja. Juhu! Jakob! Kanske ni är? Var är vår åsna? Jakob! Vad är det? Jakob! Var är han? Det är han ju! Var är han tolla bort din benen? Jag tycker det är så jävla gubbigt det här. Jag tror typ pappa har inte det. Det här är som att man börjar bo på pensionathemmet, så vet jag att vi kommer skaffa det fula byxor.
Den här ska bästa. Det här vet jag muffa hade inte det. En lite varm. Nej, men det var så dyr alltså, det var ju så svindyr. Så gud vad fula mössor. 70 euro var ju alltså det här var jätteful mössor. Ja, det är inte något snygg, kan det faktiskt inte något snygg. Den här var ju helt okej, men... Den är så ljus. Ful! Ska man gå in här? Oj, vad vit jag är. Just. Konstigt. Det känns som att man får nästan chock. Men nu är det inte någonting. Där är det. Ja! Han är gubben tillbaka, jag vet vem han är. Har vi gått runt där? Hidat ska vi väl? Ja, men nu börjar vi nog handla färdigt. Jag vet Tori och vi ska... Det här... Vänt på Andreas, jag har nog bara... Han fotbollar vässa och någonting sådär här. Men som jag hade visat jag sa, jag hade ju köpt... Mitt favoritband så att... Och så var det lite andra små saker också i den här kassan. Och här kommer Andreas. Nåja. Vi kan börja på hemåt. Ja. Vi börjar här. Vi ska väl nog här då. Oh my god. Jag spelar han en låt in i här idag. Och så kommer det. Ja. Det var som så. Yes. Of course.